Hej på er. Jag är med om en ganska rolig bugg idag. Jag skulle göra dagliga här hos Josh. Och råkar ut för en riktig... Alltså helt ärligt, det var den roligaste buggen jag har varit med om på länge. Jag har filmat när det skedde, för jag kameran fastnade här hos Josh, så min kamera var liksom, ni kommer få se, men den var liksom fast så här. Jag tänkte i mitt stilla sinne att om jag ringer hem så kommer det, då blir det en reload och då kanske Jag kommer lösa det liksom, för jag var så här, jag orkar inte det logga liksom. Och sen så när jag väl har ringt hem så då är kameran kvar hos Josh. Så den här videon är en ser inget och en leder, lite typ extreme edition eller vad man ska säga. Men Janni var snäll i alla fall och spelade in från hennes point of view, eller vad man ska säga, för hon hjälpte mig. Vi satt på Discord när det här skedde, för vi hade spelat in en video och sen så satt vi och spelade ihop bara. Så ni kommer få se från hennes point of view också, och jag märker att jag har inte minskat Blizzard-appen, så det är därför det kommer lite random ljud. Hur som helst. Jag hade jättekul. Vi hade jättekul åt det här. Så enjoy. Filma allt! Alltså. Den där buggen har jag aldrig varit med om. Nej, inte jag heller. Det här är första gången jag får den här buggen. Det är spännande. Oh. Det är lite nytt och exotiskt och så. Alltså det här är... jag pallar inte logga om. Nej, men vi ska lösa det här, du och jag. Vi ska lösa det. Ska vi göra hela... Ja, du ska ta dig till Starshine Ranch igen. Ja, hjälper du mig göra det dagligen också? Jag kan ju typ inte... Eller... Jag ska lägerelda mig och picknickområde och läktare och hästar. Eller läktarområdet är ju färdigt. Det var ju så jag fick buggen. Vänta, jag ska bara... Det är någonting på min OBS som... Så. Nej, inte på OBS. Vad säger Richard? Men jag ska bara ta mig till Moreland för att jag... Oj! Jag glömde att jag... Jag har gått någonstans. Jag vet inte vart jag är, för jag glömde... Jag glömde trycka på S. Jag tror jag är The Pony Champet. Okej. Men jag ska komma och leda dig hem. Var inte rädd när jag kommer. Hjälp mig. Ska jag hjälpa dig? Jag ska bara hitta dig först. Vad har du bytt i för hästen? Så hade du den svarta, va? Ja. Nej, men jag vill inte skapa en klubb. Snälla, vi ska rädda Olivia här. Hjälp. Okej, jag ska leta reda på dig. Jag tror jag står stilla nu. Jag har ingen aning. Men jag tror jag tryckte på W och sen så inte tänkte på att hästen inte stannade. Så jag hade vandrat iväg lite. Nej, men det här är en sering, ett extreme edition. Extreme edition? Ja, så jag kommer nu. Jag kommer och hjälper dig. Det är för jag tror jag står på vägen vid ponychampet. Vid ponychampet? Ja. Yes, okej. Okay. Nu ska vi se, Olivia. Vi ska lösa det här. Du behöver inte vara rädd. Min hjälte. I skogen någonstans. I vägen vid ponychampet. Jag skulle bara göra lite dailies. Här är ju lite spelare, men jag tror att de tänker delta i ponychampet. Var kan du vara? Nej, för jag... Nu... Vänta. Jag går lite på vägen nu. Nej, men vänta, jag ser på din minimap. Du är ju inte... Där är du! Har du hittat mig? Jag har hittat dig. Du går mitt på vägen, så rakt och fint. Oh, wow. Du är jätteduktig. Bra, jag mig. Så, nu,
Nej, du står still. Okej. Okay. Men du kan trycka framåt. Tryck en till så kan vi trava. Alltså det underlättar ju lite typ att jag kan se på minimappen. Mm. Men alltså... Du kan trycka på A en dutt. En dutt? En till. Så, ja, du ser ju vägen här. Vi ska följa den vägen. Oj, nu galopperar du. Fick man det? Nej, det fick man kanske. Ja, men du kan galoppera i den takten. Du ser ju vägen nu liksom. Vilket, ska jag ta höger eller vänster? Nej, du ska fortsätta där du är bara. Ja, men vi kommer ju till en korsning snart. Ja, men vi är inte där än. Behöver ju inte göra problemen innan de har uppstått. Ja, nej. Nej, nu däremot så kan du trycka på det. Jättebra. Jätteduktig. Wow. Tryck på, annars ramlar du i vattnet! Så, det går jättebra igen. Bra, Olivia. Alltså, den paniken. Tryck på, annars ramlar du i vattnet igen. Ja, ja. Men nu går det jättebra, du är så duktig. Wow. Okej, du kan trycka på D. Två dutt. Oj, nu springer du rakt in i en bergsvägg där. Jag står stilla. Ja, det är för att du krockar berget. Men om du trycker S. Det där var inte S. Och så hoppar du med. Vad gör du? Jag tänkte att jag kunde komma loss om jag hoppar. Ja, du hoppar rakt upp i berget. Jaha. Nu tror jag backar. Ja, vänta, stopp. Prr, prr, prr. Så. Nu tar du och lugnar ner dig lite. Nu kan du gå... tryck på D en gång. Och sen så trycker du på... Ja, men du behöver så du går framåt. Ja, nu far du iväg här. Ja, men det går bra. Det går bra. Nu far du iväg. Jag tror jag bara travar. Nej, du kortgaloppar. Jaha. Kan du vänta 2 sekunder? Kan du tryck på S 3 gånger? Så. Stå stilla nu. Mm. Stilla. Bra. You're doing great. Okej, vänta, jag ska bara... Jag tänkte du ska få min point of view här sen också. Alltså det här... Sjukt rolig bugg, men något irriterande. Ja. Jag tänkte att jag ska kanske se vad du vill göra där istället. Okej. Okay, jag stirrar på Josh Nacke. Ja, som ett litet creep står jag här bara. Okej, okay, nu så kan du gå framåt. Bara rakt fram. Oh, det är som vågar trava i blindo. Ja. Mm, kan du trycka på A 2 gånger? Ja. Ingen minns en fegis. Jag höll på att rida in i ett träd, men ja. Tryck på D en gång. Nej, det där var... Så, jättebra. Nu går det neråt lite här, men det ska nog gå bra. Vi är snart vid fiskebryggan, va? Ja, precis. Nu, oj, din häst tyckte det var lite läskigt att gå ner, så du får trycka framåt några gånger och stanna. Bra, Olivia. Åh. Oh. Mm. Det är ju så här, man vet ju liksom hur det ser ut där, men... Men du vet ju inte var du är exakt. Du kan trycka på D en gång. En gång till. Åh, jättebra. Och så trycker vi på A en gång. Annars ramlar vi i vattnet igen. Åh! Vänta, A! Så, jättebra. Bra. Och så D. D, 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 D. Bra, bra. A, A! Nej, nej, nej! Nej, jag simmar! Så, okej. Okay. Hjälp! Nej, men tryck på A en gång. Ja. Så, och sen rakt fram. Nu kan du gå. Jag trodde att stolparna på bron var solida. Det var de inte. Och sen D en gång. Är de inte solida? Nej, men hallå, din häst går ju rakt ner i vattnet trots att du är på bron. Vad är det här? Backa några steg. Backa. Jag backar. Och sen... Fullfräser du. Och när jag skriker hopp så hoppar du, okej? Okay? Okej. Okay. Okej, okay, fullfräs nu. Och så när jag skriker hopp, då måste du hoppa. Hopp! Jag simmar ju. Ja. Varför får du inte gå på bron? Men du får väl ta mig. Det går ju att gå
Ska jag ta dig, vadå? Ska vi gå runt hela? Vad gör du? Nej, du springer till skogs! Olivia! Nej, men det ska ju gå typ här någonstans över ska du ju gå. Ja. Och gå. Du springer... Kan man gå igenom den här stenen? Nej. Alltså Olivia, du springer igenom saker som inte är... Alltså de är solida för mig. Du sprang rakt igenom en sten. Va? Wallhack? Ja, du har wallhack på Star Step. Jag har tappat bort dig. Nu är du blind och ensam i skogen. Var är du? Olivia? Var är du? Hallå? Jag tror jag är där man kan gå över. Alltså... Jag försöker se på din minimap, men då är jag... Jag är tror... du en sten? Då är du... Det är du är. Va? Okej. Kan vi gå över här? Alltså, nej! Nej, det är vatten där! Det är vatten där, Olivia! Men kan jag hoppa? Nej, du är dessutom... Nej, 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 nej! Olivia, du måste... Kom, gå ner därifrån. Du är uppe på... Kom ner från berget, Olivia! Jag ser ju att jag är på ett berg. Nej, och ändå springer du helt vilt. Nu är du... Hallå? Du är i en sten. Kom ut därifrån. Men jag vet inte hur jag kommer ut ur stenen. Nej, men hade du lyssnat på mig så hade det där hade inte hänt. Stopp, nej, nu står det still. Stopp. Okej, så nu kan du trycka på... Tryck på W. Jag trycker på W. Nej, men du backade ju. Jaha. Kom, okej. Så, jättebra. Och så kan du... Stopp. Stanna. Prr. Stopp. Bra. Och så trycker du på D. Typ tre duttar. Så. En, två. En till. En till. Och en till. Och en till bara för skojs skull. Okej, så. Nu måste jag gå på utsidan av dig, för du klarar ju inte det. Så, och så trycker du på W två gånger. Bara två. Ja. Nu ska vi få dig över här. Ja, den där stenen kan väl du gå igenom då eftersom du wallhackar. Jajamän! Om du... Stopp, stanna. Stopp. Bra, jättebra. Nej, stopp. Nej, nu går du bakåt. Stanna. Ja, men jag får ju säga om jag är stilla lite. Det går inte med bara prov. Du är stilla nu. Om du trycker på A två gånger. A? Ja. En gång till tror jag. Blir djupt någonstans här, så. Och så trycker du framåt. Men inte så fort, för då kommer jag inte hinna. Då kommer du börja simma. Och så trycker du på A en gång. En gång till. Mer A. Tryck mer på A. Mer på A. Så, där. Nej, jag simmar! Nej. Okej, då måste du trycka mer på A. Okej, vi försöker igen. Om du går. Du kan börja gå. Och så fullfräs nu, Olivia. Fullfräs, fort. Fullfräs! Men varför säger den att det är djupt där för dig? Det är det ju inte för mig. Jo, där är det. Okej, vänta. Vi måste gå längre i mitten. Oj, den är väldigt känslig. Nu är du... Okej, nu stå still. Tryck på D. D? Tre dutt D. Och så går du rakt fram där. Mm. Och så stopp. Stå still. Står jag still? Och så trycker du på A tre gånger. En till. Mer A. Lite mer A. Så. Om du fullfräsar nu och springer allt vad du har. Nej! Jo, jag är igenom, tror jag. Hjälp mig. Du på andra sidan. Nej, stanna! Stanna! Du springer ju ut i skogs, du är ju helvild! Du är blind i skogen, Olivia! Ja, men... Du backar nu! Prr! Va? Ja, oj. Stopp! Okej. Rakt fram. Ja, du är modig som bara galopperar iväg. Men vi är på andra sidan nu i alla fall. Ja. Nu ser du typ vägen. Försök att följa den.
Du säger till om jag glider ner, va? Mm. Det här går ju jättebra. Du är jätteduktig. Vad konstigt att jag inte fick gå på bron. Men alltså, ja, men det är som att det inte känner av att du... För du gick rakt genom stenar och grejer som var solida för mig. Så det är som att den inte fattar att du inte är här, men att du ändå ser kartan, om du förstår vad jag menar. Ah. Men din häst reagerade ju på att det blev djupt, så du simmade ju. Ja, för jag märker ju ibland att jag springer in i... Du sprang in i en skylt. Nej, nej, ah, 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 ah! Bra, det. Nu tror jag stannar. Ja, du stannade. Så, nej, men det går bra igen. När du var på väg ut framför Äppellunden, liksom, du vet, det är staket. Aha. Där var du på väg. Nu är jag långt bakom dig. Ja, men jag är ju start på ranchen igen. Jajamän! Du är jätteduktig. Här ska vi svänga upp. Här har jag en daily. Okej. Okay. Yes, vi gör dem. Ska jag hjälpa dig att lyckas lämna in sen också? Jag ser inte vad... Nej, här krockar ju något, tror jag. Ja, så staketet var solid. Ja, nej, men ja, jag fick den där. Ja, bra. Backa några steg så kan du hoppa där. Nej, nej, nu svänger du. Vad gör du? Jag vet inte. Så. Nu har du snurrat ett helt varv. Backa tre steg och så gasa och hoppa ner och skriker hopp, okej? Okay? Hopp! Nej, alltså man ser ju inte... sig själv lika, alltså det är ju så olika. Och kom du över? Ja, stopp, prr, du rider över och får åsner och allt möjligt nu. Okej, okay, vad ska du göra nu? Vi ska till lägerelden. Nej, vi ska till picknickområdet. Picknickområdet, vart är picknickområdet då? Du kan fortsätta, prr, prr. Så, kan vi trava? Så, bra. Och så trycker du på A två gånger. Du, nu kommer en ko här. Ja. Nej, den ville bara titta lite. Det är trauma från Camp Western, okej. Okay? Jag undrar om du kan gå igenom det där trädet. Jajamän, det kunde du. Rakt igenom ett träd. Ja, rakt igenom en sten också. Det blir bra. Och så går du rakt fram här nu, så kommer du till picknickområdet. Oh. Mm. Ja, den blev färdig. Så, jajamän, bra, bra. Och sen så trycker du på A. Varför svänger du? Va? Olivia! Får man ta egna beslut när man är blind? Nej, men jag ska, jag tittar inte på kartan längre. Jag ska till lägerelden. Ja, jag försöker ju leda dig dit, men du... Va? Oj! Va? Hade du lyssnat på mig så hade du inte fastnat i en uppbindningsplats och sett staket nu. Så nu får du backa. Ja, men jag tittade inte vart jag... Jag tittade inte om min gubbe rörde sig lite. Mm. Nu kan du trycka på A typ fyra... Stopp. Prr, prr. Tryck på A typ fyra gånger. Fyra gånger. Typ så? Så, rakt fram. Ah, nu kan du gå rakt fram där. Bra. Och sen så trycker du på D två gånger. En gång till. En gång till, annars är du på väg mot Ydris. Nej, usch! Ja, nu lyssnar du på mig, annars blir det Ydris. Nej. En gång till på det. Det. Bra. Bra! Åh! Oh, oh! Bra! Bra! Okej, okay, men här är, nu är det ganska bra. Du har kommit undan Ydris. Nu är det för sig ett träd här, men vi får se om du springer in eller inte. Du kan trycka på det, för nu ska vi upp liksom. Bra! Och sen så trycker du på A en gång, tror jag. Annars står jag du... still? Nej. Nej. Jag vet inte om den här är solid för dig. Vi är färdig. Ja, ah, vad bra. Då ska vi ner till... Tryck på D två gånger. Och så nu kan du gå rakt fram. Och sen trycka på A två gånger. Bra. Nu vet jag inte om din häst kommer ramla här, för det är lite brant, men det märker vi. Nej, men det verkar gå bra. Oj, jag kommer snart se mig själv. Jag kommer simma in i bild igen. Nu kan du fortsätta framåt. Det var lite brant så att han blev lite osäker. Men det är bara att smacka på lite. Okej. Okay. Så, bra!
Du är jätteduktig. Vi är bakom Lisas hus vid bilen och skjulet där, du vet. Ja. Så nu har du ett stort träd till höger. Så du kan hålla lite... Tryck på A. Två gånger. Så, nu kan du... Om du rushar där nu, lägg rushen så kommer du att se dig själv. Det är träd där i för sig. Oj då. Men alltså, vissa grejer är solida och andra inte. Om du backar lite. Styrde du in mig i träd? Ja, men jag trodde att du skulle kunna gå igen. Du gick igenom träd och stenar innan. Och en bro. Okej, du tar egna beslut. Jag ser. Jag är så nära hem. Ja. Det är mina ögon. Åh, oh, här kommer jag. Åh, oh, jag med. Bra jobbat. Du måste lämna in till Josh här nu då. Nej. Åh, oh, det löste sig när jag tog ögonblicket. Åh. Oh. Bra jobbat, Olivia. Du var jätteduktig. Alltså helt ärligt, en av de roligaste buggarna på länge. Åh, oh, det där var amazing. Ja, du var jätteduktig. Du kommer få se sen hur du var helt vild och sprang rakt igenom stenar. Stenar och allt möjligt. Alltså, ja. Jag älskar det. Tack för att du orkade guida mig. Ja, det är lugnt. Det var kul. Ja. Ja, adjö. Adjö, antar jag. Jag vet inte. Hejdå.